Ja, nu åker de iväg från oss. Schysst, då vet jag vart jag har dem i alla fall. Okej, vi är inne i något hus här, något rum. Jag vet inte, jag tror det här kommer. Yo, yo, bitches. Välkommen till en vlogg. Ska vi åka honom? All right, Cornelius, vart är du på väg? Vi är på väg till Gullmarsplan nu. Vi ska träffa Greven och Jonis. I alla fall, vi ska till Gullmarsplan och träffa Greven och Jonis. Och sen ska vi ta oss till Bromma flygplats och träffa Daniel. King Kong, motherfucking, Ching Chong, pling plong. Ska vi åka honom? Framme i Gullmarsplan. Och nu ska vi bara hitta de här nissarna. Jag vet inte vart de är. Tror de sitter i bilen? Nej, ingen aning. Ja, nu är vi på det här jävla torget. Men jag ser ingen Greve och jag ser ingen Jonis. Ser du någon? Nej. Nej, jag ser bara en massa jävla duvor flyga runt här, va? Kom till torget, sa de, va? Nu har vi gått runt hela jävla torget här, ser ingenting. Nej, va fan, grabbar. Lallar de med oss, eller? Är vi ens i Gullmarsplan? På, i. Ja, men nu ringer någon idiot här. Nu ringde han, jag hann inte svara. Välkommen till telefon. Va fan. Där ser jag idioterna. Tjena. Tjena. Jag vloggar. Ja. Men alltså, de fortsätter åka. Alltså, det där jävla torget, alltså. Här har vi en jävla greve. Tjena, tjena. Kom till torget, vi gick runt hela jävla torget. Men greve, att vi satt där, och så bara, jag ska kolla till höger borta, och så Simon bara, alltså kolla till vänster till. Så bara ser vi bara glider här. Men jag fattar inte, hur gick ni förbi oss ens? Vi gick här, vi gick hit, alltså, vi gick stod, över torget här. Ja, då borde ni ha sett oss, vi kom där bort ifrån. Jag vet inte, jag satt på kasumo och spelade. Nej, men vad fan, jag satt och gamla jävla torskar. Fast jag är också en torsk, det är lugnt. Nu drar vi till Daniel i alla fall, till Bromma flygplats. Vad är klockan? 08, sen är framme om 20 min. Det här blir perfekt, Daniel, vi kommer att hämta det. Sen ska vi äta hamburgare. All right, vi är framme i Bromma nu, men jag vet inte riktigt, alltså, nu parkerade vi någonstans här och jag började tveka på om du ser den här bollen långt där borta. Jag vet inte om flygplatsen är där, det är typ en mil dit. Eller om det är bra där vi är, jag vet inte. Och vad fan är klockan? Daniel är fan framme snart, den jäveln. Ja, han är framme om 5 min. Det känns ju lite osäkert där vi är nu, alltså. Jag vet inte riktigt om vi är på rätt spår. Ja, jag tror vi är på rätt spår, alltså. Annars så, vad fan vi gör, alltså. Kolla taxichauffören. Pepperbilden. Vilken jävla gud. Okej, vi är inne i något hus här, eller något rum. Jag vet inte, jag tror det är han kommer. Varför står en Mustang där? Kan någon förklara för mig? Jag frågade också. Han ska ha landat för typ 5 minuter sedan, men ingen aning om. Det kan ta tid. Ja, det kan det faktiskt göra. Jag tror han kommer ut här. Jag har ingen minne av att jag har kommit ut här när jag... Jag har ingen minne av att jag har varit här. Jag har ju landat på Bromma typ 2-3 gånger. Ja, det måste jag. Det är typ helt nytt där. Jag fattar ingenting. Kolla, här är perfekt. Här, kolla när han kommer. Kolla, du ser när andra rutan. Där rör vi. Ja, där, ja. Då ser vi när han kommer. Daniel ringer mig. Vänta, där. Filma. Hallå? Tjena. Jag vet inte, jag löker med Kasper och Jonis i stan. Det är så jävla skönt. Visst är det? Men är du redan hemma eller? Nej, nej. Alltså jag vill snacka om det vi hos Adrian. Ja. Sen vaknade upp samma ställe. Skulle ligga andra sidan. Vi tappade en skål. Eller Adrian skulle hoppa in om fönstret. Så välte han ett element och en skål sprack. Över hela golvet och vi är så jävla låter på kvällen. Man går jag över glas och man lägger mig i sängen. Åh fy fan. Ja, shit. Ja. Har du landat eller? Jag tänkte se. Jag har landat. Jag mutade med Daniel är här bakom. Jag försökte få plats med den i min väska men den är helt fullproppad alltså. Ja, okej. Okay. Ja, men vad fan, det är julet här, det är lugnt. Ja, men vi ses imorgon om du orkar. Ja, okej, ja. Men jag tänker antingen så kan du skicka... Annars får du prata med mig. Hey, what the fuck? Va? Hey, vilken surprise! Va? Alltså, vad är oddsen? Vad är oddsen? Hey, vad random! What the fuck? Vad är oddsen? Korre! Imorgon! Jävlar! Det där var så jävla... Jävlar! Jag bara, vad fan är korre? Alltså, du vet, vi såg dig där! Och de bara gömde sig. Jag visste inte vart jag skulle gå ut. Alltså, det, jag var så jävla lost där. Åh, fitt! Ah, fy fan, vad bra det där blev! Fan, han är hemma! Jag är hemma. Jag mår bra. Jag bara, jag är i stan och lökar. Jag bara... Okej, nice. Hur fan, alltså, du visste när jag skulle komma ihåg. Nej, det var fett spontant där. Och jag skrev med Ali, vi skulle till BAP.
Ja, nu? Ja, vi ska dit nu. Jag kan inte följa med så mina päron ska plocka upp mig här. Men vad? Nej! Du sa det, du! Vi åkte bilen och allting. Alltså, fan! Får inställa den, alltså. Jag får inställa den. Ja, men nu ringer de också och bara, ja, jag är här nu, vänta. Åh, Donny ringer mig också här precis innan. Alltså, det blir sådana, alltså, vad fan är oddsen? Det var helt sjukt, det var så jävla... Ja, det var fett nice. Okej, vad som hände precis, alltså nu var det mycket så off-cam, men vi träffade Daniel och hans föräldrar här bak i bilen kom och de hade väntat på den här fett länge och de... Hejdå, hejdå! Ha det bra! Daniel skulle egentligen åka hem va? Ja, nej, jag skulle till mina kusiner för de såhär, ja men vi skulle typ dit och softa bara. De hade typ bestämt det va? Ja, det ja. Var lite såhär bestämt, de har ju sagt något till mig. Jag vet inte på det nu. Så Daniel ska inte till sina kusiner och softa där. Och vi är överraskade och vi ska liksom till Bapp och käka hamburgare. Och sen så träffar vi hans morsa och grejer och bara, nej men du måste följa med oss liksom. Ja. Och vi bara, vad fan såhär. Och sen gick Daniel och vi bara, ja men hej då Daniel, då blev det ingenting såhär. Och sen bara ringde tillbaka några minuter senare och bara, okej jag kan följa med, jag kan följa med. För att hans morsa trodde att alla vi här från. Hon trodde att de här hade följt med mig från Skåne. Hon trodde att det här var Skåneboysen, men... Ja, och att vi... Hon bara, men du har ju redan varit med dem en hel månad. Kan du inte följa med oss nu? Ja, vadå en månad? De kommer ju nyss hit. Ja, men Daniel bara, de kommer hit och överraskade oss. Asså, bara... Och så bara kommer tillbaka nu ska Daniel följa med oss. Så, nu ska vi ta burgare. Nu blir det burgare. Nu kör vi. Vet du hur mycket burgare jag har käkat i Skåne, eller? Ja. Du, alltså, och det sjuka är att de har gjort mest burgare när jag inte varit med. All jävla ost i donationerna som förmodligen... Ja, den största... Det är tre paket kvar hemma. Ja, den får posta dem. Ja. Fan, jag saknar... han får posta osten. Jag saknar det här jävla ostpaketet. Vi drar till Bapp nu och käkar goda burgare. Syns vi där med där. Så, let's go. Okej, Daniel, hur känns det att vara tillbaka i Stockholm? Alltså, det är fan nice. Det är så. Alltså, åka förbi här, du vet, så många gånger vi gått till Max, käkat. Du vet, bara, om jag går förbi Plattan, alltså det kommer vara liksom, kommer komma upp till 1000 minnen när du bara, vi ses vid Plattan, så här, vi ses, bara, jag är där 50. Ja, alltså jag måste bara säga det, Daniel har varit i Skåne i nästan en månad och han har inte kommit hem någonting. Alltså jag var ju hemma i typ en och en halv dag typ, eller typ två dagar innan jag sen stackade tillbaka igen. Men alltså du har verkligen varit där hela tiden. Mm. Det är helt sjukt. Alltså, det är galet. Men du har haft kul, eller hur? Jag har haft riktigt kul, alltså ja. De jag hängt med i Skåne och jag har varit riktigt nice. Jag måste berätta en grej, det var därför jag tänkte ringa dig. Fuck, jag glömde det, du vet när jag var på flygplatsen. Vänta, det är copyright, kan vi bara sänka lite? Jag tänker på dina ads, Samuel. Tack. Men grejen, jag och Theo, vi var på Skanörs här vid stranden och snackade med någon lifeguard. De var såhär subs, och så var det ett umgänge typ såhär 20-25 bast såhär. De var rätt gamla, de var subs såhär, tja såhär. Och sen så försökte jag hitta min gate nu på flygplatsen. Så kom han fram, bara, ej Daniel såhär, vi sågs ju vid Skanör såhär med livvakten. Jag bara, ej tja såhär. Han bara, jag såg ju på Julles story att ni var kvar på Skanör såhär, efter några dagar. Jag bara, såhär soft, jag bara, såhär, vart är gaten? Han bara, kom, följ med mig såhär. Så bara tog jag mig såhär, visade, bara, du softar här så kommer de öppna här så går in här bara. Ja, så jobbar han eller? Ja, han jobbar på flygplatsen. Som såhär, med via typ Securitas. Han hade, såhär, för det var, aha, what the fuck, vad sjukt. För det var en grabb som jobbade på SAS en gång, när jag var i Malmö där, och han bara... Kom fram och bara, vad fan Sampe, om du hade sagt till mitt flyg gick då. Han bara, hade du sagt till tidigare hade du kunnat softat i launchen där på SAS typ. Och jag bara, vad fan. Men jag tror det var samma grabb, men det var det inte alltså. Nej, nej, han hade skägg, backslick. Okay. Men alltså du, i alla fall du som kollar, tack som fan för att du visade vart min gate var. Vad ska vi göra, Daniel? Vi ska gå till Ali. Vi ska käka på fucking Bapp. Taggen. Mums mums. Första gången, det här blir första gången. Det är första det? Fett taggad. Det här kommer så här, jävla gott. Jag har inte träffat Ali på över en månad. Inte? Alltså, nej. Där är han. All right, vi sitter på Bapp nu här och här har vi menyn. Bam, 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 bam. Och jag vet precis vad jag ska ta. Du och jag ska ha samma sak. Vi ska ha samma grej. Ja, nej. En tryffelburgare med dubbelkött. Ska du också ha det? Dubbelkött. Men alltså ni måste hjälpa mig här. Alltså vad ska jag ta för hamburgare? Jag tycker att deras tryffel, jag gillar tryffel som fan. Så deras tryffelburgare är så jävla god. Och sen tar du dubbelkött om du är hungrig. Jag är fett hungrig så jag kör dubbelkött på tryffelburgaren. Och Ginny, vi har ju typ samma smaklökar. Jag och Kasper, det är helt sjukt. Kolla, alltså jag och Kasper har diskuterat det så mycket. Vi gillar kaviar. Vi båda gillar såhär tonfisk, makrill. Vi båda gillar, vad var det mer? Det var något vi skrev igår. Ja, det var något vi skrev igår. Vad fan var det? Det var något vi skrev. Ja, jag kommer inte ihåg, men det är typ så här, det är sånt som ingen annan ja, gillar. Ja, men det är grejen så här, de som gillar kaviar, de gillar ju så att hon fick så. Det där snackade om i en vlogg och det är så jävla sant. Alltså vi det är inte så att du gillar kaviar och inte gillar makrill. Vi gillar ju liksom alla de där konstiga äckliga grejerna som lite så halvt ovanliga som inte många gillar. Saltgurka. Ja, eller saltgurka. Ja. Samma grej. Jag gillar saltgurka. Jag gillar tonfisk också. Typ makrill funkar, men jag hatar kaviar. Alltså det
Det, alltså, sorry. Okej, okay, gillar, gillar du sushi? Ja. Ja, jag med. Jag hatar sushi. Va? Daniel hatar sushi. Okej, okay, Daniel, Daniel, du är inte med. Du är inte med då. Ja, men alltså, grejen såhär. Om det är någon som relaterar till det här, skriv i kommentarerna nu. Pausa videon och skriv det. För helt, jag tror fan det är så att de som gillar lite så här udda grejer, de gillar, så här, de gillar mer udda såna grejer. Ja, vi är en av dem. Det är lite såhär nice typ. Det är, man är lite cool. Det är såhär, vi säger att det är typ... Det är vårt gang. Det är vårt gang. 5% gang typ. All right, vi har fått vår mat nu och kolla på det här. Det här är den bästa början här i Stockholm. Alltså jag tycker det, helt ja, ärligt nu. Jag skojar inte, jag testar mycket, det här är det bästa. Cornelius, du har aldrig käkat det här. Aldrig. Och du ska, nu ska du, alltså en ärlig åsikt, vad jag tycker du? Bara en sak. Okay, okay, jag säger okay. Bara en sak innan du äter. Ja. Läs på börja pappret. Enjoy. Oh, nice. Enjoy. Nice. Oj. Om jag skojar, jo. Alltså ärligt nu. Jo, den här, alltså, den här var. Jo, den här är fan bra. Den här är riktigt bra. Jag säger, det här är bättre än Babas. Det är bättre. Ja, än Babas. Det är ja, det där hörde ni. Bättre än Babas. Nej, det här är riktigt det bästa. Jag måste också äta nu. Mm. Dubbel kött, tryffel. Söt pommes, tryffel, fucking dip. All right, vi har käkat klart nu på BAP här. Fy fan vad god man, alltså helt ärligt. Alltså det är, ah vad nice det är. Men, grejen är såhär, den här parkeringsplatsen, alltså ni ser, det är här. Det är tajt som fan. Det är tajt som fan. Alltså när du skulle in här, jag fick stå. Alltså. Jag fick stå utanför bilen och bara, ah, så här nära. Och du bara, brim, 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 brim. Alltså vi funderar ju på typ såhär. Lyfta ut den. Vi provar. Nej, inte ensam. Nej, ensam. Nej, jag vet. Alltså, okej, vad väger den sån här? Ett ton. Ja, ett ton. Om vi är fyra boys. Då fem, blir... jag lägger kameran där. Det går. Ett, två, tre. Okej, nu flyttar vi. Nej, jag lyfter bort. Åh jävlar! Fy fan! Det är på könshåret, vad nära det är. Stopp. Alltså vad håller du på med? Alltså det här handlar om precision. Jag orkar inte mer. Fan! Man hör inte ett skit, jag filmade innan precis här. Fan, man hör ingenting. Micken flög av, eller mixladden flög av, så den var inte inkopplad. Helvete, men i alla fall ute för Gröna Lund här. Gröna Lund. Nej men skitsamma, vi tänkte in på Gröna Lund, men vi kom på att alla vi som, eller alla vi har gröna kortet här förutom Daniel och Simon. Men vi andra har typ såhär 2-3 kort, men vi glömde dem hemma. Eller jag vet inte, alltså, någon har ju typ tagit mitt gröna kort, jag har ingen aning vart det är. Det är bort någonstans, vad säger du? Har Theo tagit mitt kort? Ja, ingen aning. Annars har vi typ dragit in här, men de stänger om en timme liksom, så har det varit mysigt. Klockan är 10. Så vi åkte hit, var här i 5 minuter och sen bara taggar vi. Och nu kommer Aina och jagar oss. Vad fan, vad har du gjort Daniel? Ingenting, va? Hej Simon, kan vi åka? Hallå, vi måste dra. Hallå, helt ärligt, vi måste dra nu. Nu ska vi i alla fall dra till Sickla i Nacka och lira lite fotboll i Pinna. Vi ska träffa några konungar, typ, eller? Ja, är det bara Fredrik? Hittills. Okej. Okay. Ja, men vi ska ja, ringa Ange lite. Ja, lite konungar. Vi ska bara dra till Sickla nu och spela fotboll. Det blir, jävlar vad du åker. Ja, vi var på Djurgården här vid Gröna Lund i typ 5 minuter. Värt. Inbrott. All right, är vi på någon IP? Sickla. Är det Sickla IP heter det? Jag har ingen aning. Men det är någon Sickla gymnastikhall. Men det är inte där inne, vi är utanför. Jag vet inte, fan, jag tror det ska vara lampor här, men det var ju skit. Jag vet inte hur mycket man ser på kameran nu. Men vi ska reka lite här. Får se vad vi gör. Det är ändå, man har sommarlov. Det är kväll. Du är ledig imorgon från jobbet. Jag är ledig. Är du ledig imorgon? Nej, du jobbar imorgon. Jobbar hela veckan, okej. Okay. Men vi andra är arbetslösa, så... All right, nu spelar vi lite fotboll här, typ kanske en timme, vi körde stress 2 gånger, det tog fan, sista gången tog fett lång tid. Vem vann första? Simon vann första, och fucking Daniel vann. Vänsterfotan vann sista. Jag kom i final båda gångerna, gånger, men jag torskade. Tjena. Kör. Bam. Klockan är 11:30 och nu ska vi hem och Moa ska dricka en barbell shake. Jag kom på att jag filmade ingenting när vi spelade fotboll. Förlåt för det, men alltså det är jättemörkt där och det finns inga lampor, så jag har inte sett någonting ändå. Så gick det till i alla fall, de som vann och de som inte vann. Så jag fortsätter den här vloggen imorgon, så vi ses imorgon, så tack och godnatt allihopa. Bam. Ja, välkommen hem till mig. Nu hela gänget följer med hit. Klockan är 12. Bara? Ja, 11:45 typ. Det var ju pyjamasparty eller? Vi kan förbereda något checket. Det lyser där upp också. Har du inga nycklar? Nu kommer min madra öppna dörren.
Hej, yo allihopa, välkommen till en ny dag. Nu är det så mycket som det är onsdag, klockan är 20.04. Jag har typ inte ätit lunch än. Skojar, det har jag visst gjort. Jävlar, typ vänt tillbaka mitt dygn nu, det är helt sjukt. Jag somnar typ såhär 4:30 varje natt, morgon. Jag vet inte vad man ska säga, vad det bara blir det typ. Det blir väl typ så här. Det blir fan morgon, det är hemskt. Det är ljus ute, fåglarna kvittrar. I alla fall var det inte idag, jag har varit hemma, jag har bara degat. Det var 32 grader varmt ute, så jag har bara degat ute på altanen. Solat lite, gått in, tagit en dusch. Gått ut en minut, lakat och gått och duschat igen. För jag lakar så lätt och det är så jävla varmt ute. Det är helt otroligt. Men jag läste en grej, och det är många som skickar det till mig också. Det här är så jävla sad. Jag vet inte om det är hela Sverige eller om det är bara vissa liksom såhär ställen i Sverige. Men det är tydligen såhär grillförbud i hela Sverige typ, säger vissa. Och vissa säger det bara i vissa såhär delar. Men vad fan? Va? Vadå grillförbud? Nu kan inte jag grilla, så nu får jag äta en jävla konstig jävla avokadoröra här. Jävla pasta, avokado, en jävla... Tror ni det här gjorde på en Weber eller? Nej, inte ens en Landman, inte ens en no-name med grill. Det här är även en... Ja. Nej men det är fett sad, men jag förstår ju, för just nu har det varit sjukt varmt nu typ alla dagar nästan i hela Sverige. Och det är jättetort ute, så jag förstår att man inte får elda eller grilla. För det, om det kommer någon gnista på marken är det lätt att det liksom börjar brinna. Och då kan elden liksom, vet du det, fortsätta sprida sig till, jag vet inte, skogar och åkrar och allt möjligt. Och det kan, saker brinner lätt upp när det är så torrt ute. Så jag förstår varför det är eldningsförbud och grillförbud. Det är skittråkigt, jag vet. Men så är det väl bara, antar jag, för det ja, helt okej då. Nej, bara säga, jag förstår ju varför det är som det är. Och liksom, man kan inte göra så mycket åt det. Det är tråkigt, men vad fan liksom. De sa att det kommer snart ändras tillbaks till som det var innan liksom normalt, som man får grilla och så vidare. För jag vet inte, det måste bara regna lite och sådär. Men vad fan, jag läste det så här, det är sjukt. Man kan få så här en jävla böter, man kan få typ så här fängelse om man typ eldar eller grillar nu. Det är så här, det här är sjukt. Det är verkligen förbud på det. Jag tänkte göra en grillvlogg först, men jag kanske skiter i det, ja. Ni vet, jag skulle göra så här en Q&A typ varje vlogg, eller jag skulle typ svara på typ så här en eller två frågor i slutet av varje vlogg. Och jag tänkte, jag är fan glömt bort det och gör det, tjena. Så den här frågan jag svarar på nu, det är väl typ en fråga jag har fått lite överallt så här till och från. Men det är väl ingen riktigt som har ställt den frågan på YouTube eller sådär. Den har kommit lite typ så här, typ på Snapchat, IRL och typ så här DM på Instagram typ. Men jag tänkte jag kan svara på den, för det är ändå några som undrar liksom. Och det är att jag tar sprutor var sjätte vecka, en i min vänstra arm och en i min högra arm. Och jag var faktiskt tog spruta idag. Och det är fett många som undrar vad det är för, jag tar för sprutor och varför jag gör det och så vidare. Många bara, steroids. Ja, vissa tror att det är steroider, men det är en annan femma liksom. Nej men vad fan, jag har väldigt grov allergi mot vissa grejer. Och det är speciellt två grejer, det är björk och gräs som jag har verkligen så här. När det är liksom den säsongen, ja men typ runt midsommarafton, där är det bam, jag kan fan inte vara ute alltså. Det bara rinner upp mina ögon och näsa. Och det är, alltså det är allt väldigt svullet liksom. Det går inte. Och ja, jag tar allergitabletter och allting. Ni som skriver där, shit, hela min familj är allergiska. Så alla har tagit allergitabletter, sprayer, ögondroppar, alla piller som går i 7-8 år, mer 10 år typ. Så jag vet hur allt det där fungerar, så jag behöver inte säga någonting. Min bror kör den här behandlingen i typ så här 5 år tror jag, med den här med sprutorna. Och jag är inne på typ mitt andra år tror jag. Jag ska fortsätta i typ 1,5 eller typ 2 år till tror jag. Det började med att jag tog sprutor, vad var det, varannan vecka först i typ ett halvår tror jag. Jag vet inte riktigt om det är så eller inte. Och sen nu tar jag var sjätte vecka, och tydligen så ska det här då hjälpa med att bli till slut, jag vet inte om jag blir helt liksom, alltså vad ska man säga, inte allergisk mot gräs och björk. Men det kommer liksom bli mycket mycket bättre. Och jag har faktiskt känt av att det har blivit mycket bättre. Jag är inte lika allergisk mot gräs och björk som jag var förra året. Dock är jag fortfarande väldigt allergisk mot det, men, och jag är allergisk mot pollen och allt det där annat också. Men det sitter fortfarande i, men det har blivit lite bättre faktiskt. Det har det faktiskt gjort. Så det är det jag gör var sjätte vecka. Jag tar spruta i den armen för typ gräs eller björk. Det är så här, ja det spelar ingen roll vilken arm det är, ingen aning. Och en i den andra liksom. Och den dagen jag tar sprutorna får inte jag träna eller göra någonting. Och man blir ganska seg av de sprutorna. Jag vet inte, man blir typ seg och trött. Så ja, idag har varit en sån dag jag bara degat. Jag har inte liksom gjort något speciellt, för jag har inte orkat liksom. Så nu fick ni svar på den här frågan, om det var någon som undrade. Och om det inte var någon som undrade, då fick ni veta det. Bing bong bong bom. Vad ska jag nu? Klockan är 7:50. Jag tänkte det är live som var på Twitch. Jag ska spela CSGO. Jag börjar komma tillbaks in the game, förstår ni? Bam! Många saknar de där CS-tiderna, gör jag också det liksom. Lite CSGO, jag ska testa e-sportaler och det ska bli fett kul. In på min stream om ni vill se mig spela CS. Jag länkar min Twitch down below. Så jag är typ live varannan dag typ såhär twitch.tv/champetvanna. Så gå in och liksom följ mig där, kolla på mina streams. Jag brukar gå live runt såhär 8-9 tiden på kvällen. Jag brukar köra typ såhär 12-1 på natten. Så in och kika där om inte någonting att göra. Jag lirar Fortnite ibland, jag gamblar också ibland. Så det är skitkul, det händer en massa här. Det är asnice om ni ställer frågor till mig, bara kolla live liksom. Det är fett nice. Glöm inte att följa mig på Instagram också. Vi pushar mot 100 koden den här sommaren. Det vore nice om det går att fixa det, men jag vet inte fan alltså. Så in och följ Sampeto på Instagram, så når vi kanske något coolt i framtiden. Jag vet inte fan vad jag snackar. Vad snackar jag?
Vad snackar jag om? What the fuck? Lämna gärna en like på den här videon om ni diggar ens och prenumerera på kanalen ny. Så hörs vi och syns i nästa video. Glöm inte att ställa en fråga i kommentarsfältet till nästa vlogg också som jag ska svara på i slutet. Så bing bam bam.